Hejsan, Göran Hägglund heter jag och jag har lånat Davids utrustning idag lite grann för att få tillfället att få någonting vettigt sagt i det här sammanhanget också. David brukar jag ha sett berätta lite grann om veckan som har varit och jag tänkte vi göra på samma sätt. Jag har varit i början på veckan i Genève under några dagar på WHOs årliga stora sammankomst. WHO, Världshälsoorganisationen, med 194 länder samlas en gång om året för att ta viktiga steg. Och där har vi från svensk sida drivit dels effektivisering, förbättring av WHOs arbete. Det kan ju tyckas vara mer administrativt, men viktigt eftersom WHO spelar en så jättestor roll för att till exempel motverka barnadödlighet, mödradödlighet i tredje världen. Men WHO är också en väldigt viktig organisation för oss. Vi har särskilt där jobbat med antibiotikaresistensfrågan som är en ödesfråga eftersom antibiotika som vi använder i världen idag håller på att tappa sin verkan eftersom bakterierna blir allt mer resistenta och behöver utveckla nya metoder och vi behöver dessutom se till att vi inte använder antibiotika så mycket som vi gör eftersom det bidrar till resistent ökning. I övrigt så har det varit en ganska intensiv vecka som jag nu här på fredagen avslutar i Hammarkullen där jag har varit och delat ut ett pris för någonting som heter Ta med en vän som har jobbat intensivt med att få öka deltagande bland kvinnor framförallt med utländsk bakgrund som inte i samma utsträckning som de flesta göteborgare till exempel går för att testa sig när det gäller livmoderhalscancer. Och här har man jobbat väldigt effektivt tillsammans med personer från invandrargrupper som tar med sig en kompis, en vän och därmed får fler att komma, fler att testa sig och dels och självklart också då kunna göra tidiga insatser för den händelse att man upptäcker begynnande cancer och det här är livsviktigt. De här har idag prisats av Dagens Medicin och haft äran att dela ut priset till ett fantastiskt projekt här. Jättebra. Tack så mycket för att du lyssnade.